Känner det dags att visa nya cykeln? Ni har fått en glimt av den från turen i morse. Vilken jäkla morgon. Det börjar bli lite sommarvärme äntligen. Och så kul att dra ut och cykla igen. Det är länge sedan. Det var ju på Mallis där jag fick några runder. Men annars har det blivit fokuslöpning. Man hinner ju inte allt. Och här är ju nya cykeln. DN Canyon Endurace CF7 Etapp. Fall jag säger namnet helt rätt. Men det här var bara andra runda på den, så jag har inte hunnit testa så mycket, men känns jäkligt skön. Och framförallt SRAM-växlarna känns jäkligt fina. Men vad ska man säga om den här hojen då? Det är väl lite likt den jag hade med BMC. Det är ju en lite mer komforträser. Geometrin är lite tajtare så du ska sitta i en skönare position. Fall du framförallt ska ut längre turer. Den har 30 mm däck på sig, så jag skulle faktiskt kunna gå ut och köra lite gravel eller grus. Och den har också möjlighet att sätta på sig ända upp till 35 mm för om man vill köra mer gravel och sånt. Och det hade varit kul. Så det borde jag nästan testa framåt. Nej men och apropå cykla längre och sitta på den här. Jag har ju köpt ett sånt jäkla nice kit med väskor som jag inte har visat. Så det är nästan lättast att bara lägga in en bild här nu. Så med dem har jag varit sugen på att dra en liten längre tour med övernattningar. Men jag har inte riktigt bestämt mig när och var jag ska göra eller när man ska få tid att göra det. Men visst, det är rätt coolt att bara kunna få med sig sin egen packning och dra på en 3-4 dagars tur. Och där tror jag den här cykeln är perfekt. Men vi får se, men nu ska jag försöka smyga igång med lite mer cykling. Inte superlånga pass, men bara njuta av sommarvädret och lite mer fart av cyklingen. Men som sagt, morgonens cykelrunda var verkligen superfin och roligt att cykla igen. Men man känner att man inte har cyklat så mycket. Jag körde ett litet kortare intervallpass, drog ut mot Loven FRA där det ligger en slinga och körde tre längre intervaller. Bara försöka få lite tryck i benen, men de kändes inte superstarka. Eller så kanske de fortfarande var lite trötta från trailern, vem vet. Nu ska jag sätta mig med datorn och se lite när vi plockar upp kameran för nästa aktivitet. Så vi gör så här. God morgon på er, jag är vid Vanhusbadet. Jag köpte ett sommarkort här för några veckor sedan. Eller sommarkort faktiskt som gäller här och alla utomhuspooler i Stockholm. Jag tror inte jag kommer hinna använda det 10 gånger som man behöver. Men har varit det här och simmat några månader och försöker hålla igång simningen som sagt. Men annars, jag har försökt få in en rutin och börja morgonen med lite yoga. Så här lite från morgonen, så bara 15 minuter. Så egentligen yoga för att säga, det är mer stretch. Känns som det är svårt att filma här när jag simmar, men jag ska se om jag får till. Så dags att hoppa i vattnet och köra här. Det har faktiskt bara blivit, jag brukar försöka simma 1000, så blir det så här runt 20-25 minuters pass. Det är ganska lagom start och så här bara succid bara få komma in i simningen igen. Härligt pass. Jag började med att köra typ 200 meter lite lugnare. Sen delade jag in och körde 10, alltså 50 meters intervaller. Alltså inte topp maxfart, utan men tryckte på lite mer. Och sen avslutade jag med, vad blir det då? 300 lugnare igen. Så ganska skönt. Främsta anledningen att jag simmar är ju för att jag som sagt tyckte det var jäkligt skön träningsform i fjol. Efter Vansbrosimningen och perfekt för att när man är trött i andra som är ben efter löpning och cykling att kunna avlasta på annat sätt. Sen sneglar jag lite, det hade varit kul någon gång att göra ett swimrun
och som sagt en halv Ironman, då är det kul att ha simningen och kunna den, så bara hålla i det. Men framförallt nu är det bara för att det är skönt. Så, redo för en till cykling. Det är kanske lite svårt att se, men det är lite kaos i hallen här. Massa prylar. Det är midsommarfirande och lite ska ut och hänga på landet. Så packa ihop lite prylar. Och det blir alltid så sjukt mycket prylar. Det är väskor, det är, jag har hela den här jävla. Det är bara sportprylar, det är kamerprylar. Sen har Louisa sina grejer, det är lite blommor. Men nu är vi packade och jag ska faktiskt hoppa på cykeln, rulla ut mot Saltis där jag ska hämta en agapebåt, så ska vi mötas ute på landet och därifrån ska vi ta oss ut mot midsommar. Så först och främst ska jag få mig ett cykelpass och hämta båten. Så på cykeln, rulla ut och ska jag berätta mer och visa där. Som ni ser, jag har en av väskorna på ramen. Jag packade bara en extra t-shirt, shorts och tröja eftersom jag ska köra båt. Skönt att slippa köra båt i cykelkläder. Ja, skönt att hoppa på cykeln, komma utåt, få lite luft i den här värmen. Ja, men, och framförallt skönt att komma ut, för jag var ganska stressad förmiddagen med att hinna packa, fixa allt. Och så hade jag lite andra grejer jag blev tvungen att fixa innan man skulle dra iväg. Och i kombination med att jag var lite seg i kroppen faktiskt. Ni såg ju cykelpasset, och sen igår var det ganska ok och hårt intervallpass. Men framförallt satt sig cykelpasset med, jag trodde, som inte cyklat på länge. Och det var ganska hårt med intervallerna. Så det satt sig i bena, fint. Ja, men sådär då, efter lite stressig förmiddag. Skönt att rulla utåt. Jag ska hämta båten, men jag ska bara ringa pappa och ska vi ta en kaffe. Sen är det dags att kasta på cykeln och dra ner mot Dalarna. Oh, hej! Så, incheckad och på båten. Cykeln är med. Så en jäkla fin båt. Det är en Finnmaster T8 och den är det sjuka, den är helt sprillans ny. Men det är här vi ska fira midsommar i. Nu ska jag gasa ner mot Dalarna. Louisa kommer med packning och vi får packa om och njuta av en skön kväll. Så måste jag ens visa båten när vi är framme. Vilken härlig båttur och fram här. Tänkte jag kanske bara gå igenom båten lite snabbt. Superhärlig och som sagt det är sjukt. Agape fick precis in den här så den hade typ gått 2 timmar. Så sitter en 300 Yamaha. Ganska mysig soffgrupp här bak. Här är lite kök. Platta med disco. Vi har ganska bra. Det är ganska bra förvaring. Här är kyl. Lite mycket lådor bak. Sen var det ganska sköna förstolar. Man sitter riktigt nice. Skydda från vinden när man körde med rutan. Sen går man ju fram mellan. Man fäller upp. Boom. Och sen inne. Den var fast en rymlig. Ni ser sidofönstren har gjort det. Det är jäkligt ljust. En stor. Och sen i taket också fönster. Så en stor förpik. Det är toa. Och där är också fönster här. Så ganska rymligt. Men det som också var spännande var bak här. Här är till sovplats. På nästan plats så där också. Framförallt är perfekt för barn. Så sjukt fin båt. Den här ska vara kul att ha över midsommar. Men jag blir riktigt peppad när jag packar upp den. Och
och lite där är det. Jag tror ändå jag känner av helgens lopp och lite hårda pass, så det ska bli skönt. I midsommar blir det lite lugnare och tänkte bara, jag med båtträckten så tänkte simma lite från båten. Perfekt att bara hålla igång lite på det sättet. Jag hade egentligen tänkt att få ihop det här till torsdag kväll, nu precis när jag kom fram här. Men det kommer att bli för tight, så jag kommer försöka jobba ihop det här ikväll imorgon bitti innan vi drar ut. Och lägga ut det på söndag, så när ni ser det här i söndag. Och, där, och så får det komma en liten midsommar edit efter. Så hörni, återigen, nu ska jag fixa ordning, preppa för midsommar och njuta av den här ikväll. Så återigen, tack för att ni tittar, vi ses snart igen. Thank you.